Trade. Alltså, jag hatar den här mappen så jävla mycket. Ja, jag måste verka. Ja, du jakade på berget och utan ens. Det här är oss när vi expanderar vår map-pool på just nu. Alltså, Gabbe, du måste carry nu. Du måste SPD du också. Eller vilka var det som vi köra? Jag. De tre. Vi pratar, ja, jag kan chilla vid 10 kills någonstans. Ja, jag lägger mig någonstans runt 7. Bra, är jag med eller? Inte annorlunda. Båda två höger, två höger. Aj, ja, jag vet inte ens var. Båda är jättenära. Båda side, båda side. Du bara gav upp efter ett tag. Jag säger det. Det är train, det är train. Det är train. Så. Det har ingenting med train att göra. Men SPD. Du blir död. Ja, exakt. Alla ni var ju döda. Jag fick i alla fall en kill, men ni... 5 pop. Hallå! Om ni rustar ut pop så går jag B. Jag kan inte komma upp. Vem håller på? Han såg bomben B så gå ut pop. De andra sitter ju i steken så... Push pop. 3, 2, 1, explodera. En dinka. Han är nej. Fucka runt tåget. Nej, han är... Gå till B. Jag var årshow. En är pop. Jag brinner. Oh. Molotov flash. Nej. Ivy. Flashen når inte det. Hopp. Ivy. Nej. Nära killen. Han är main också. Det där är klipp. Push, Gabbe. Push. Kom. Nej, jag fick 30 SD om den. Dynax! Ja, förlåt, jag kollade pop. Alltså, vad gör du? Men kolla replay sen. Dynax, pusha. Du är i ryggen. Tack. Bra, sista måste vara B. Sista är B-spelaren. Nu är han main, va? Han är länk. Side. Ja. Så jag skulle choka där alltså. Ja. Du kan döda allihopa. Då har de. Kan vi savea den här bara och sen köra? Bra mål på tryck. En dinkad. Bra. Höga. Håll låga och sätt på diffen. Håll låga. Ett lopp i höga. Bra. Nej. Defkit. No, jag. Ja, sätter på defen. Micka. Nej, nu pop. De är ute på site, fan. Ingen B. Jag rotar. Sista låg, 1 HP. Uppe. Snyggt. Nu där har fallet. Bra retake. Tagga. Låg höga, död. En flash. Den kommer. Synd. Vilken jävla mappa, alltså fy fan. Nej. Sista två i side default. Dinka. Bra, Gabbe. Ingen kollar på mig, va? Bra. Nej, han pickar så. En är kvar mitt. Och Gabby. Nice. Vad är det som händer? MB. Nej. Panserkamp. Vad var han fick? Jag missade. What a fucking shot by Krylay. Yeah, watch this. Last one. Oh no. Oh, he's connector. He's Zed. Zed. Oh, Mega should be jumping in quad. Jag hör inget. Pallo 1-2. Pallo just hiding. With 9 HP. Jag tar en quad, det är det bra. Vi kör B-split. Dynax köps på. Looks like Dynax forgot to buy a smoke. Who will throw the smoke now? Is it really? Looks like Dynax is gonna go for an MP mid. And so, one is sugar. I flash up, I flash up. Oh, it's looking like a B-split. Dynax jumps down, kills the first one. Pallo gets second. Last one is Sock-sick. Det är bra att i alla fall en i laget kan default-planta. Jag vill bara trycka sjukt. Wide angle snälla. Wide angle. White poker. What's Paladin do? We go for the knife. Varför snackar ni inte gay? Varför lät det som att du... Guys, I have knife, it's like 20% sapphire. Kan du droppa mig, Palle? Dynax, köp smoke, vi kör. Oj, tack. Breeze, det lät som en kommentator från Wii Sports. Ja, vi kör B-split. Det är det enda vi kan. Looks like Teamfloyd is gonna set up for another B-split. Like they've done me like 20 rounds. Oh, it's going completely wild down middle. Oh no, Dynax dies through the smoke. Boys. We should be a split. It looks like Teamfloyd's gonna set up for another B split. We're gonna rotate to a full B execute right here. Can we see some? Yeah, Dynax is going for the entry frag. Dynax is flashed. No one's helping him. Why does boys? Yes, oh, Visca Shota. It looks like Teamfloyd is going for another B split. IGL has thought about this long and hard. Oh, come on, man. What the fuck is Dilex doing? Skämtar du? Jag vet inte vad det var som hände GG. Det skulle vara skönt om man blir global nu alltså. Det är att hoppas på för mycket alltså.